det är torsdag idag och då har jag min drömgäst som hon heter Chiara Barbro. Varm applåd till älskade Barbro! Välkommen! Hej kära du! Oj, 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 gud, jag saknade. Kul att se dig här. Varsågod, välkommen. Oj, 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 oj. Härlig, härlig. Wow, vad fin kära Barbro. Härlig. Välkommen, välkommen. Det är otroligt vackert som man ser det fantastiska handarbetet. Kan du berätta lite om de vackra tavlorna? Så vem har gjort dem? Det är min mamma som har vävt dem, sådana här bildväv. Ja, mm. Åh, vad fint. Det är så för hur många, vilken år kan man säga räkna det, vad det mamma har gjort det? Ja, det var nog, hon började nog kanske på 80-talet började. Mm. Wow, är det som med vanliga tråd? Så ja, gör... det ramar så här, fast man väver det från baksidan. Okej, okay. Fint. Och vad är det här? Det är otroligt fint, kan du berätta lite om? Det är en spinnrock. Okej. Okay. Som man spinner linet på. Ja, och hur gammal är den? Den där är säkert sedan sekelskiftet 1800-1900-talet. Wow, fantastiskt. Och det är underbart, en varm applåd till kära Barbro. Som älskade att du tar hand om den till nu. Wow, det är otroligt, otroligt vackert. Och kommer du ihåg när du var barn som när mamma och mormor de brukade väva? Ja, min mormor hon hade ju vävstol i köket så hon vävde. Wow. Mm. Och du på landet. Okej. Okay. Så då på grund av det har kommit den intresse? Ja, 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 så ja. Det är till dig också. Ja. När började du väva? Ja, början på 90-talet. Wow. Jag gick en kurs alltså på 60-talet. Okej. Okay. En vävkurs. Okej. Okay. Kan du berätta? Det är fantastiskt. Det är den matta ja, du har. Ja, det är återvind. Det är gamla gardiner som jag har vävt upp här. Wow. Ja, både på den mattan och på den. Åh, otroligt. Fast det där är ju ull då som man väver. Okej. Okay. Ja, och sen får man skicka dem på beredning för man ska få dem så här luddiga då. Wow, och det är så fantastiskt. Så alla kan se. Helt otroligt. Det är så riktigt surt. Då kan man känna kallt. Ja, det kan man. Eller hur? Det är riktigt varmt och skönt. Wow, fascinerande, fascinerande. Helt otroligt. Har du någon minne då till den här vävmålen? Ja, men jag... Inte just hon vävde det där, men hon vävde ju mattor. Okay. Som alla fick. Och då fick man ju klippa mattraser när man kom dit på sommarna och sitta ute. Wow, fascinerande. Fint. Och så vad är det med den här boken? Ja, det är bara en bok som nu står alla material i. Och... Handdukar och duktig. Och duk, ja, precis. Vad kan vi se där? Finns det en vävestund? Ja, det kan vi titta i? Ja, hur man... Oj, oj, oj. Ja, det är så här ja. Ser ut. Wow, fint. Och berätta, är det som en enkel eller förberedelse? Nej, förberedelsen, det som tar längst tid och som är bökigast. Och man måste ju vara en tre stycken när man håller på och dra på. Och man ska förskeda och sen ska man solva och skeda igen och knyta fram. Okej. Okay. Hur gammal den boken kan det vara? Den köpte jag nog på 60-talet. Wow, wow, fantastiskt. Helt otroligt. Och då du har en otroligt vackra vävbild. Så ja, kan du berätta? Min mamma hon gick på bildväv när hon blev pensionär. Då började hon väva bildväv. Okej. Okay. Hon var jätteduktig. Och är det något speciellt? Ja, då har man dem i ramar så här. Så väver man, så man har avsidan har man upp. Som ett mönster under. Okej. Okay. Och då kan man väva. Ja. Har du sån här, bara sån här med... Fyra stycken? Nej, jag har nog flera hemma. Okej, okay. Ja. Jättefint. Har du själv gjort också? Nej, jag har inte provat på det. Nej. Men vad kommer intresse för dig? Att du ja, började jag såg ju upp till min mormor som höll på. Okay. Och mamma höll ju på också, hon sydde mycket. Och sen gjorde hon lampskärmar, jättefina. Jag har bara alla mina lampskärmar hemma mamma gjort. Wow, fantastiskt. Mm. Då mamma var väldigt kreativ. Ja, det var hon faktiskt. Och det kan man säga i hela släkten. Mormor också var kreativ och engagerad. Ja. Fan, då har vi förstått hemligheten att varför vår älskade Barbro är kreativ och engagerad. Då har jag förstått att många ungarna från årskurs 2
i friskolan. Vad började med det här? Ja, att Kevin då, min dotters äldsta son, var han som har fört ihop mig med Kiki i skolan. Okej. Din barnbarn, han gick i... Ja, han gick i... Då talade han om att mormor har en vävstuga. Då undrade hon var det var någonstans. Då var ju det precis nära skolan. Så då kom han så... Av det anledningen så kommer de att hälsa på. Wow, fantastiskt. Mm. Och vad tycker du när du träffar ungarna? Jättekul. För de är så intresserade. Mm. Och du har visat dig mig en vävstuga som ungarna brukar väva där. Ja. Och det var otroligt fint. Ja, de är jätteduktiga. Man kan inte tro att barnen i årskurs 2 har gjort det. För jag blev verkligen imponerad. Mm. Så jag bara, är det sant? Det är fantastiskt fint. Mm. Och vad tycker du? Är det så skillnaden mellan flickor och pojkar? Nej, det är inga skillnad. De är lika intresserade. Och både? Killarna tycker de brukar krypa under och se hur det fungerar. Okej. Okay. Och sen tjejerna också. Men killarna också gör fina så här mattor. Ja, det är ingen skillnad. Wow, fantastiskt. Om man har garn att lämna, kan de lämna till dig då? Om det är några som tycker om att klippa och lämna till dig då? Tar du emot det? Ja, vi har ju gjort det. Det är ju en del som har gjort det på väg. Ja. Mm. Det är stor hjälp, eller hur? Som man klipper och sen lämnar. Kan man en mallig komma och prova? Ja, när vi har haft jubileum då måste alla leva. Okej. Okay. Ja, så. Då får man prova på. Det spelar ingen roll om det är tjej eller kille. Wow. Alla har samma värde. Ja. Men det är inte mest matte det blir. För jag har ju mycket hemma. Jo, det är mest matte det är det. Fast vi har ju vävt löpare och sådär också. Så har ni gjort. Ja, och så vävde. Är det skillnaden som ska man förbereda? Ja. Det är enklare att dra på en mattväv. Det är inte lika mycket trådar som det när det är. Ja, tar längre tid. Mm. Det var en intressant fråga. Alltså, manliga, är mannen också intresserad? Ja, det finns ju konstnärer manliga som har gjort. Men hur mycket går det åt till en sån där matta då? Du måste ju ha samma färg hela tiden då. Ja, jag är ju så tråkig så jag vill ju ha samma va. Men man kan ju väva olika färger. Ja, men det måste ju finnas mycket av den färgen. Ja, det är det då. Hur mycket går det åt till en sån där matta om du visar? Det där är tre hela längder gardiner. Jag säger det inte mer. Det här är gamla gardiner, julgardiner. Jag tänkte att det var så mycket färg, men det räcker. Det menar det är kanske tre gardiner som räcker till så mycket. Ja. Okej. Och det är fint. Och det här är runt vad det är inne i grunden. Du blandar inte. Du sätter inte ihop den bara själv. Nej, det är mönstret. Det matchar. Bra fråga, jättebra fråga. Mm. Så till tre gardinen kan man ungefär se att det blir så här är stort. Det är faktiskt är stort. Mm. En meter kan man se, eller? Ja, den är nog 1,80 tror jag. 1,80, wow. Fascinerande. Men har de det i skolan? Ja, i våran skola då får de ju väva först. När de är ute på tvåan, då väver de en spindel. Då har de en... Då spänner de upp varpen på en platta så här, så trär de in trådarna då. Och sen när de går i trean eller fyran tror jag, då har de en vävstol och väver de en tablett. De är jätteduktiga. Helt otroligt. Mm. Och den vävstolen har vi längst ner? Ja, de har två vävstolar där. Skolan? Ja. Och där de har det här med träffpunkten. Ja, det träffpunkten har de textilslöjda. Och där de lär sig sy. Och de brukar vara med hos er också i vävstugan. Ja, det kommer med. Ja, helt otroligt. Men har alla skolor det i sitt program då? Ja, jag tror att det ingår att alla måste. Ja, alla. De måste ju veta vad det är för något. Men det börjar tror jag från årskurs 2. Och det är intressant. Det är väldigt intressant. Tusen tack för att du finns, kära Barbara. Tack för att du engagerade dig. Tack för att verkligen du vill bäst för alla. Du är en otrolig fin förebild, senior, för så många. En varm applåd till vår älskade. Tack.